Du lyssnar på Stories from the Fae, en rollspelspodd producerad av Unibros Production. Värld och folkslag är skapade av Unibros Production. Vill du också bli en del av äventyret och få din egen karaktär och titel i Fae, så besök oss på våran Patreon. Vi vill på förhand be om ursäkt för den något sämre ljudkvaliteten i detta avsnitt. Detta orsakades av ett mjukvaruproblem som upptäcktes efter att äventyret spelades in. Äventyrarna Tyr, Jenna, Merrick och Donovan begav sig tillsammans med entreprenören Corvus till vinterfestivalens firande på Forum. Där smakade gruppen på drycker och köpte mat innan de begav sig ner mot eldfesten. Det dröjde inte länge förrän Jenna, på uppmaning av Corvus, fann sig i en bågskyttetävling mot två av stadens invånare. Hon gjorde ett vad med Corvus, att om hon vann skulle han hjälpa äventyrarna i deras uppdrag. Då det även var pengar inblandat så gick Corvus med på det hela. Jenna vann storslaget efter att hon satt tre pilar i rad mitt i prick. Men firandet avbröts plötsligt, då fältet de firade på plötsligt blev mörkt och ett skrik skar genom vimlet. Rakade och redo. Ursäkta. That's a thing, right? Alla har lite stubb. Då, mina damer och herrar, fortsätter vi. Ja, välkomna tillbaka till äventyret Vinterfestivalen med Jenna, Donovan, Tyr, Merrick och Corvus. Och Jenna, du har precis vunnit en legendarisk seger på bågskyttetävlingen nere på Plaza. Och folk har börjat ge dig gåvor. Precis när en liten ung flicka kommer fram för att ge dig bakverk som hon har köpt, så blir plötsligt mörkt nere på Plaza, som om alla eldar slocknat, och ni hör ett skrik som får er att darra, och ni vänder er om bort mot bågen. Bort mot bågen så ser ni då att eldarna har inte slocknat, istället har flammorna blivit mörka, gröna och blå istället, så att de inte fyller luften med det här röda skenet från eldarna. Den enda eld som fortfarande brinner klart, det är den borta vid templet, solkyrkans tempel, på andra sidan Plaza, tvärt emot där ni står. Men borta vid bågen, vid glödbäddarna där det förut var dans och tävlingar, så står de står kring Jenna, en rad människor runt den här kvinnan som hade dansat på glödbädden. Och de verkar också hålla gåvor i händerna. Men hon står och skriker högt så att det dånar över hela staden nästan. Hon har händerna upp över ansiktet och vi kan se ända härifrån att ur mellan fingrarna så kommer det blågröna flammor som verkar skjuta ut ur hennes ögon. Hon har backat ut på grönden, ja, men de som står i en gåvor står kanten av grönden. Ni ser också hur de här små bålen som har blåa och gröna flammor nu verkar spotta ut flammor åt olika håll, och ut ur dessa bål så hoppar det ut mörka skepnader omgivna av dessa blåa och gröna flammor. Slå initiativ och slå självkontroll. Oh boy. Guys. Oj. Nej. Holy shit! Och vad slog Donovan i reaktion? 29. Donovan och Jenna alltså. Jag som står och plockar blunder. Sen är 7 i självkontroll. 7 i självkontroll? Mm. Mm. Oj. Är det någonting? Kommer någon? Ja, ni kan lägga till avtrubbning för övernaturligt. Vad innebär det? Du har 10, så det blir 17 av dig då. Okej. Det är bättre. Yes. Jag fick äldre självkontroll. Mm. Det kan inte gå så bra för dig när det händer naturligt saker. 27 i självkontroll. Här är det sen. 9 för mig. 9.
Ah, oh, flaming ghost. Whatever. That's so last year. The, Vänta, ska jag se vad? 37. 37! Jag har plus 20. Det är återigen, du ser de här varelserna hoppa ut som de gjorde ur trädet. Fast nu hoppar de ut ur benen och du bara... Another day. Så, vi har alltså Donovan med 37 i avtrubbning. Vi har Merrick med 27 i avtrubbning. Och Merrick, du blir antingen då lamslagen eller plågad 1. Oj! Oj, på 27? Oj. Och plågad 1 gör... Du plågar 1 välmående. Ja, då gör jag det. Det var kul att spela med dig. Sen har vi Jenna. Det här blir inte roligt. Du blir alltid helt stressad och utstöter ett skrik. Och sen blir du lamslagen. Eller så förlorar du 3 välmående. Oj, vad kan jag? Shit. We dead, son. Så förlorar 1 fokus. Du blir lamslagen. Eller i teori 3 fokus. Mm. Då väljer jag stressad. T4. Ja, du blir av med 1 fokus. Det är från ditt skrik och du blir lamslagen i en T6. En T6. Ja. Inte en T4. Nej, precis. Vad har jag innan? 4 rundor. Jajamensan. Då kommer vi till... Jag kan inte göra någonting 4 rundor. Ja. Du kan stå och skrika. För det är det du gör. Får jag tappa 1 fokus? Och det var alltså du som slog 3 högst. Sen går vi till Tyr som slog 11. Du kan höja först och främst din avtrubbning för övernaturligt nu. Med ett kryss. Nej. Det var ju bra. Ja. Men... Du får välja att förlora 4 välmående eller svimma. Jag svimmar. Yes. Och sen har vi Corvus. Du får ju också en avtrubbning av den här traumatiska upplevelsen. I övernaturligt. Ja. Och du ger ifrån dig ett ljudigt skrik och sen sätter du av i en vild flykt. Ja, men det låter rimligt. Jag tänkte för att du bara springer. Så jag får ingenting av. Nej, vi är... Nej, 37, du har liksom... Nej. Du ska också slå en T6 för att se hur många rundor du flyr bort från detta. Bara för att jag kommer härifrån. Ja. Så du hinner... Du börjar springa upp för trapporna och försöka lämna plasa. Ni ser också hur dessa maror då börjar hoppa ut och börjar kasta sig mot folk och... De flesta av människorna på plaza får panik och liksom antingen blir lamslagna av skräck eller springer och flyr åt alla håll och bajsar på sig. Vi ser framförallt hur marorna börjar... Också. Ja, jag bajsar inte på det. Men ni ser hur marorna, de här eldmarorna, verkar hoppa ut och kasta sig mot dem som faktiskt flyr. Så ni ser hur en börjar springa efter Corvus. Ni ser hur... 3 andra börjar ge sig på en ung kvinna som snubblar i trappan i en skräckfilm. Jenna, du har lamslagen. Donovan, vill du agera i avståndsfasen? Ja, nej, jag har nog inget bra vapen för just avstånd. Du står vid en bågskyttebana där det finns massor med pilar och pilbågar om man vill låna det. Jag kan försöka. Jag kommer på det finns troligtvis också ett eller annat kastvapen eller kastspjut där. Vet du vad? Kastvapen? Ja. Har jag en sån tur att det kan finnas ett kastvapen? Det finns några kastyxor, närmare bestämt 5 stycken, på ett bord i närheten. Mm. Som du kan bara röra dig bort till och plocka. Ja, då tar jag en sån. Jag undrar hur långt ifrån jag är hon som skriker. Hon är på mycket långt avstånd. Alltså det är halva plaza bort. Hon står ju... Då börjar jag tvinga mot henne. Ja, du är framme. Du är framme vid bordet vid, vid kastyxor. Det ligger även 3 stycken kastknivar. Det ligger 1 kastspjut där också. Jag tar vad jag än har. Alltså, realistiskt sett så tror jag att hon skulle gå efter spjut på honom. Mm. Nej, och jag försöker faktiskt sitta mot den som springer efter Corvus. Ja. Nu tänker jag inte på avstånd i och för sig. Den är på medellångt avstånd. Okej. Okay. Så går jag inte träffa 10 men inte fick unik. Okej, det här kommer bra. Ja. All right. 9. 9? 9. Du ser hur det här spjutet... flyger rakt igenom den här skepnaden och slår mot stentrappan och glider iväg och skakar i alla fall liv i någon som har suttit lamslagen på läktaren då han får en spjutspets in i sidan och bara, och han börjar också rusa varpå en annan mara hoppar ut i lågorna och börjar springa efter honom.
Nu är jag ganska mycket bara, kan alla bara ta det lugnt? Stanna! Ni står som sagt lamslagna och kan bara skåda detta. Du börjar springa, men du springer inte ut ur Klasa, så ingen av varorna verkar ge sig på dig medan du springer. Nej. Du börjar närma dig, eller du kommer halvvägs genom distansen och du ser då den här kvinnan. Hon faller ner handfast i glöden. Och då ser du hur de här blågröna lågorna kommer fortfarande i hennes ögon. Folk runt omkring har ju börjat springa och ur glöden så hoppar det även små så här maror och börjar bita mot benen. Kommer från glöden, inte från henne? Precis, de hoppar ur alla bål och ur glödbäddarna. Okay. Men hon sätter ner händerna i glöden när de faller ner på alla fyra och då börjar glöden bli grön och blå också. Okej, okay, sätter ner på en typ kort avstånd. Ja, du slår ett förflyttningsslag först för den här runden. Det är ju ganska lätt att ta sig fram eftersom det är gräsplan. Fyra. Ja, men då är du på kort avstånd nu. Då tar jag mina kastningar och slänger rakt på. Ja, avståndsfas. Men först är det, du kan agera också i avståndsfasen, Norman. Ni har varit lamslagna i en runda och ni ser fortfarande allt som händer. Ni ser hur folk... Du har svimmat. Du då? Kanske ligger och snarkar. Du återfår nu din sans om du vill agera. Du har en mara bakom dig. Är det avståndsfas? Ja. Hur långt bakom mig är den? Den är alltså kort avstånd. Den är bakom dig i trapporna. Alltså så kort så att jag får dåligt runt ett armbors. Nej. Nej. Jag kommer inte såhär slunga fram det lilla armborstet såhär. Från under rocken. Har du haft armbors på redan? Ja! Gott med under vatten. Concealed carry is illegal. Då så, då kan ni stå för era avståndsattacker. Yeah. Donovan, Merrick och Corvus. Jag får 14 på kastaven. 14? Kör du fortfarande på samma? Så att jag försöker sitta mot den. Ja. Vad kastar du? Eller du kastar en? Jag tar till spjut. Till spjut. Det fanns inget fler kastspjut. Okej. Okay. En yxa kanske. Det fanns fem kastyxor och tre kastknivar. Då tar jag en yxa. Jajamensan. Så du strular bort den mot den här maran. Slå en TT så träffar. Alltid spännande att se om du träffar. Och 17. Jajamensan. Du får ett övertag. Nej, du får två övertag. Om du vill sätta killen någon speciell stans. Skada, skada. Vad är det? Skada, skada. Torso. Du träffar en torso. Du precis när du vänder om skjuta så ser du hur en kastyxa flyger ut ur dens mage. Och träffar trapporna bredvid dig. Dunk! Och yxans skaft har börjat glöda lite. Det här går jättebra. Men jag ska rulla skada, va? 15 plus 2 på övertaget för deras extra skada. Vad har du för material på dina skäktor? Är det trä och vad är det för spetsar? För spetsar? Ja. Det är lite järn. Det är lite järn? Ja. Okej, okay, ja. Eller så här, vad är ringligt att jag har? Alltså du kan ha stålspetsar, du kan ha benspetsar om du tycker det är en häftig grej. Du kan ha bara träbolt. Stål då. Säg stål. Yes. Och du skjuter då den här armorsäkten rakt mot den här vålnaden som kommer emot dig. Och du ser hur en glödande armorsäkta slår ner vid bordet ungefär bredvid dig. Och sen så kastar den sig mot dig. Merrick. Du är sexig färdighet. Kastkniv. På vad? Henne. På henne? Jajamensan. Du träffar ju precis då, så slå skada. Jaha, wow. Kort avstånd och stort objekt, eller människors storlek, så då är ju... Precis. Jag har dock inte varit kastskala för kastkniv. Kastkniv, 4t6 plus 2. Tolv. Yes. Du sätter en kastning i hennes vänstra arm. Men hon verkar inte reagera, utan hon sitter bara där nere i kolen och skriker och typ knabblar runt bland och blandar i kolen. Tolken sätter sig i armen, men faller sen ner och börjar glöda den också av värmen. Okej. Okay. Yes. Yes. Under närstidsfasen så ser i alla fall du som är lamslagen hur de här tre som hade kastat sig på kvinnan, de har börjat slå henne och greppa tag i henne och bränna hennes kläder.
Och så ser du hur hon liksom, hennes ögon går upp i ögonhålorna. Hon börjar typ skaka av skräck och typ fradga ur munnen som att hon får panik, eller får någon sorts chockattack. Varpå en av de här varorna löser upp sig till ett litet mål och försvinner in genom hennes mun. Och sen så blir hennes ögon grå och hon ställer sig upp. Och så men jag är omslagen i två runder till. Men du ser det här hända, du ser hur en av barnen låses upp och hon andas in röken från den och sen så blir hennes ögon grå och hon ställer sig upp och de andra barnen börjar jaga andra människor. Mm. Så hon har blivit processad av mat. Det tror jag. Du har fortfarande panik. Jag kan inte göra någonting. Är det någon som försöker väcka Tyr? Vart är han? Han ligger avsvimmad där han var nyss. Okay. Tillsammans med en liten hatt som han har små mynt i. Det kanske är dags för mig. Det är en ny runda. Vänta, jag skulle anfalla dig också. Ja. Du får slå och undvika. Det är bra på. Kom igen. Come on. 18. Men sen, så du kastar ut sidan när, som det här, eftersom du skjutit den och sätter den här yxan flag i fyra igen så typ, verkar den sätta ihop sina händer och blåsa blåa och gröna flammor mot dig. Men du hoppar ut sidan och ser hur de här blåa och gröna flammor gör svarta solsträck över bänkraderna runt omkring dig. Och du kravlar sakta undan upp för trappan medan den bränner trappstegen under dig. Ny runda. Då ska nog jag försöka att ta mig, springa fram till Tyr och backa honom lite grann med mitt eget skrivet. Du kan slå ett läkekonstslag för att väcka honom så här. Sen om du väljer att örfila honom vaken eller inte. Jag borde kanske börja försöka hela honom inte slå honom, det är bra. nej men som sagt, du slår läkemedel för att veta att läkemedelsmässigt så borde vi knocka honom på rätt ställe så vaknar han. Du får beskriva själv om du lyckas. Yes. Okej, okay, nu ska jag läkekonst. Yes. Och jag ska ta det. Wakey master dwarf. You're in space. Okej, jag ska ta det. Oh, well, shit. Nu tror jag min tur. Yes. 15. 20. Alltså, Donovan får alltid slå allt tycker jag. Det är kippen. Alltså, I am so woke. Yes. I am so woke. 32 tror jag bestämt. Jag har inget plusplack på det. Nej, jag har bara 5. 32! Yes. Du vaknar med en Julia Donovan som står och ger dig örfilar metodiskt. Vill du agera i avstånd eller närsitsfas? Ja, närsitsfas. Jajamän, du är framme vid den glada Nicolen. Jag drar fram min dolk och stoppar in dolken i hennes huvud. Hennes huvud? Jajamänsan. Du slår självkontroll för du måste gå ut på glada Nicolen. Det är success. Dock tror jag mina, nej, inte så säkert att det finns. Du ber dig ut mot den här kvinnan som ligger i kolen. Och så fort du stiger ut på kolen så står du först och främst en T6-eldskada. Men sen så ser du också hur det stiger upp två maror ur glöden för att skydda henne. Ja, jag får väl försöka se den. Jajamensan! I guess! Du är anfallare. Jag är anfallare. Jajamensan. Så du kan välja att retirera också. Ja, nej. Alltså jag känner att dess du stopp så måste du dö. Så jag känner väl spontant att jag slår den. Det är två då, på mig. Gruppanfall. Okej. Vad gör det? Du sänker din färdighet med NT6 och du får en utmattning. Och inte mycket mer så. Men att du träffar båda om du träffar. Jag tar en fokus och håller bak den här igen. Och sen så försöker jag plocka det från 13, 14, 15. Ja, du träffar båda. Så ja. Du kan slå skada. 8, 9. Yes. Du får den här känslan av att du slår igenom något vått lakan och de backar undan lite men sen så slutar de ihop sig framför den här kvinnan igen. När de separerar sig lite av att slå med dolken så ser du hur de vrider sig och vänder sig och fortfarande skriker i plåga. Och hennes hand försöker ta av ett halsband som hon har runt halsen. Mm. Och i hennes hand när hon håller i det halsbandet så ser du en stor kristall.
Nej, men jag kommer att försöka sätta mig och försöka bara rycka loss den, liksom. Det är ju mitt mål nu. Men de har stabbat den i huvudet redan? Nej, nej, han har försökt. Blockerad av två stycken eldbaror. Vill du agera någonting i den här rundan nu när du blir anfallen av en eldbara som sprutar eld? Alltså, jag drar fram min dolk och bara försöker hugga igen den, ja, ensam. Bort skiten. Så att, det är ju 13 på träffar. 13? Du träffar med ett övertag? Nej, men det övertaget blir extra skada. Det är 2 extra skada, va? Ja. Det är 8, 11, 13 stöden. Jajamensan. Du sätter din dolk rakt in i vad som borde vara torson på den här varelsen. Du känner hur din dolk blir väldigt varm. Och det känns som att du trycker in den i ett vått lakan eller någonting som nästan bara ger vika för den. Och sen så märker du hur din hand börjar bli varm och då drar du ut den igen. Och den här maran verkar ha också backat lite över att du har huggit den. Och sen så börjar den gå på dig igen. Som sagt, det är en ny runda nu. Tyr, du har vaknat. Och Jenna, du ser också hur en av spannbrigadens män eller kvinnor som står vid de här stora faten med vatten har en hink med vatten som hon kastar mot en av marorna som börjar närma sig henne. Och du ser hur då de blåa och gröna flammorna försvinner från maran och den upplöses till den här röken igen. Och den försvinner tillbaka in i en av de stora eldarna. Det är en ny runda. Och är det några som vill agera i avståndsfasen? Tyr, du har precis vaknat och befinner dig på avståndsbanan. Jenna, du är sista rundan, du är paralyserad. Ja, drabbar! Nej, jag får vända tills... okay, jag skulle vilja gå till där testiklarna fanns och plocka upp två. Jajamensan, då finns två kvar på bordet sen. Så, Tyr har plockat upp två kastyxor. Vill du agera i närstidsfasen då? Eller avståndsfasen menar jag? Nej, närstidsfasen. Vill Donovan räcka iväg något mer? Jo, det är kul. Jag måste plocka upp ett annat vapen som inte är mitt. Det är nog det viktigaste. Sen det finns möjlighet att ta en av mig som är kvar. Det finns två kastyxor kvar och tre kastknivar kvar på bordet. Då tar jag en sätter. Jajamensan. Och räcker den någonstans? Nej, jag ska försöka... Jag ska försöka smyga mig till den här kvinnan som är ett svar. Yes, så du börjar kugga över fältet. Då får du slå förflyttning. Och jag får inte använda kastvapen. Nej, du är i närstrid. Men vi är nu i närstridsfasen. Vi kan börja med Corvus som är i den här trappan mot denna varelse som du har huggit med din kniv. Och den har bara backat undan och sen fortsatt jaga dig. Det verkar som att den tog skada eller? Nej, den verkade backa undan lite men sen fortsätta mot dig. Den verkar inte påverka särskilt? Inte av den. Nej. Man! Ja, alltså ärligt talat, jag springer ifrån den. Yes, du retirerar. Ja. Jajamensan, retirerar du upp ut ur... plasa eller försöker du ta dig ut sidorna längs med? Alltså bort från där de kom utifrån. Ja, så du fortsätter upp för trapporna helt enkelt. Ja, bort från shit. Då går vi till Merrick. Du är fortfarande anfallare mot de här två som försöker skydda kvinnan i, som ligger och rullar i kolen. Jag känner att det är ingen idé att försöka hugga dem. Här är ju med förut och jag vet att det är inte. Jag måste bli stopp på belastningen. Ja. Men jag känner att jag kan inte... Jag tänkte att vi skulle ta en kastning och bara slänga igenom dem på hennes... Alltså försöka betänka hur det är där. Så slutar det som en ny host. Det är det vi har fått känsla med tidigare. Men jag får inte kasta kastning. Så det blir svårt. Så jag kan inte slänga igenom dem. Du får liksom ingen lucka? Nej. Eller jag tänker att jag slänger rakt igenom dem. Det vet ju hur det går att göra. Ja. Men jag får inte slänga saker nu. Du kan göra en kastattack. Kastattack. Ja, jag är ledsen, men de kommer nog att anfalla dig. De är snabba liksom. Men då kommer de att ha ett anfall på dig. Ja. Ja, men det gör vi. Så jag satsar. Jag börjar först med att ta en T6 i skada för att du är på glödande kol. En T6.
Tre. Tre. Ja. Så är det till utmattning då? Nej. Du tar tre skada. Så vad har du grundrustning? En. Ja, då får du utmattning. Ja. Efter skadförbärandet. Ja, precis. Ja, och sen då så kastar jag nu det här. Ja, vi tillåter det för den här gången. Mm. Story Trump through. This case. Men jag tar två fokus. Tre fokus för mig. Så du får se på mig. Ja, då hoppas vi på en högt jävla. Det här skitar. 10. 15. 15 är färdig. Ja, du träffar dock inget övertag. Nej, det är färdigt. För att de håller cover. 10. 16. 17. 18. Vi ska. 18. Så det tar så. Yes, du sätter din dolk nästan rakt på halsbandet. Mm. Och det slungas upp lite bort från hennes hals. Så hon, du ser hur det slutar komma lågor i hennes ögon för en kort stund. Hon tar ett djupt andetag. Men sen så är det som en magnet som dras nästan det här kristallet tillbaka mot hennes bröstkorg. Mm. Och helt plötsligt så börjar hon skrika och krida igen och dra i halsbandet som hon försöker få av sig det. Mm. Men hon verkar, hon blöder lite från bröstkorgen nu där kniven satte sig liksom. Mm. Men hon fortsätter kalla och så de här andra två marorna, de sprutar eld mot dig nu. Så du tar 3-3-6 två gånger i eldskada. 3-3-6 två gånger. Jajamensan. Den ena står jag 13, men den står 12 då. Den är en T10. Yes. Den andra står jag 7, så då är det 2-3-3. Yes, tror du en T10 på eldskadetabellen? Etta! Mm. Yes, du blir omtöcknad inför nästa runda för din, du blir illa svedd av den här eldattacken som går sig upp över dina. Och dina lånekläder är nu, no! Nu antända, no! Så det brinner. Vår shadowing. Så att, ja, du brinner. Ja. Ja, bra. Jag tänker att bra. Ja, du vet det. Vad kul. Ja. Mm. Du blir ju också lite så här tillbakaknuffad av den här lågorna. Du är ju inte närmare henne nu, så att säga. Nej, precis. Donovan, vad slog du i förflyttning? 12. Du vill bara stänga av min mantel. Stänga av min mantel. Den dyra mantel. Den dyra mantel. Så den är inte skadad. Av med den. Åh, nej. Ner i glödande kolet med den. Nej. Det kostar jättelångt. Donovan, du kommer fram och ser hur två maror sprutar de här blå och gröna flammorna mot Merrick som står i ett hav av glödande kol. Mm. Och du hör skriket komma bakifrån de här två barorna där du ser en kvinna rulla runt i glöden. Okay. Du ser också det här halsbandet nu som verkar ha en kristall på sig. Mm. Okej, okay. Jag tror jag kommer vilja försöka använda den här kristallen för att alltså, jag kristallen får henne alls försöka se. Alltså, jajamensan, men det blir i nästa runda. För nu är det en ny runda. Jag vill inte gå ner här. Du agerade, alltså, vart ville du springa med din yxa förresten? Jag följer då när man. Jajamensan, okej. Okay. Slå förflyttning du också. Yes. Med just med dvärg som har sånt högt förflyttning. Ja, 7. Okej, du hinner inte riktigt fram samtidigt som du ligger lite bakom. Jenna, du känner att nu måste du göra någonting. Du ser allt det här hända, du ser hur folk blir torterade av brinnande skuggvarelser. Och du är inte lamslagen längre. Nej! Det där inlita mod kommer tillbaka. Du känner att... Verkar de komma från liksom alla eldskorgarna? Ja, de verkar liksom hoppa ut så fort de ser någon springa, så verkar de hoppa ut ur hål och sånt. Ja. Och springa efter folk som försöker lämna plasa. Mm. De verkar inte gå efter, som sagt, dig, Tyr eller Donovan, för ni alla har hållit er här nere. Men så fort de försöker lämna så verkar de springa efter. Mm. Och vi är lite plasa ligger inte i kanalen. Nej. Det som går att göra är att springa bort mot tempeldistriktet om man vill till kanalen. Där brinner fortfarande den enda gula och röda elden. Just där borta står även tempelgardisterna och skyddar den från marorna. Skyddar elden? Ja, de verkar ha gjort en sköldmur där, eller en search. Wow, vilken bra prioritering. Så
Så det är många som springer ditåt, men marorna verkar inte springa åt det hållet. Mm. Och vatten... Det är ju närmsta vatten i kanalen, mm, bakom det. Förutom hon som hade en hink med vatten. Ja, det finns ju den här karen uppe på läktarplatsen med fyllda med vatten. Och vid dem så står, har det ju stått... På de flesta står det inte någon längre, men det har ju stått brandvakter där. Du såg en av brandvakterna. Mycket vatten i dem. De är sådär stora som... ja, alltså litet vattentorn blir ju nästan. Det är ju verkligen stora, stora badtunnor med vatten. Kan... Kanske jag pushar mina skills, men kan jag göra en jordbävning? En lokaliserad. Du, jag ger dig ett försök. kom igen. Men då är det mystik. Det, då är det mystikfasen. Är det någon som vill agera i avståndsfasen? Ja. Jag sa du är framme i glödande kolbädden och ser där inne att Merrick står och brinner framför två stycken maror som kastar lågor på honom. Jag står i pisklädnad. I'm not going near. No. Så jag tänkte att jag bara tar min absolut försöker. Vill du också agera i avståndsfasen eller vill du agera i närstidsfasen? Jag tar närstid. Ja. Mm. There you go. Well enough. Been there, done that. 27 plus 3, så 30. 30 på färdigheten? Ja, på kastvapen. Ja, vart vill du sätta din kastyxa någonstans? Jag vill... Alltså, hur ligger hon? Hon ligger och sprattlar i, just nu på rygg och ser ut som att hon försöker slita loss det här halsbandet och ta av sig det, men det verkar liksom inte som att hon är kapabel av att göra det. Jag vill försöka alltså, så av halsbandet helt enkelt. Yes! Mm. Så du kastar den här kastyxan och så att du ser hur hon försöker lyfta upp halsbandet och du lyckas kasta kastyxan så att du snuddar vid hennes haka och kapar bandet till det här halsbandet. Du ser hur hennes händer då får en som en... När det här bandet plötsligt släpper så slungar hon iväg den här kristallen. Och du ser hur marorna framför Merrick följer den med sina huvuden. Även om hon inte har några ögon. Och typ kastar sig efter den. Och hoppar upp på lågorna. Och den flyger och landar i andra änden av glödbädden. Merrick, du verkar också hur den här kvinnan slutar skrika av besatthet och istället börjar skrika av smärta. Ja, yeah. Well. Mm-hmm. Yeah. Det var avståndsfasen. I närstidsfasen, som sagt, de här marorna försöker springa bort från dig nu, bort mot kristallen. Mm. Samtidigt som du kommer fram till glödbädden. Mm. Ja, jag ser ju det här hända så jag springer mot kristallen och försöker att antingen skydda eller ta upp den. Yes. Slå förflyttning och sen självkontroll om du vill ut på den glödande kolen. Förresten, ja, du får slå självkontroll med plus en T6 för du är jävligt full. Okej, förflyttning först. Större risk är din andedräkt självantändning. Jag försöker lämna mig ut och inte brinna. Så jag backar ut i kolen. Backar ut i kolen. Yes, du får en 3 T6 i eldskada för att du brinner fortfarande. Mm. Sen ska du slå förflyttning för att se om du lyckas släcka elden. Okej. Okay. Om det inte det går, så tänker jag att du behöver vinna. Eller slå förflyttning först för att se om du lyckas ta dig ut och släcka elden. Lyckas du inte med det, tar du 3 T6. Lyckas du så tar du bara en T6 för att du är på glödande kol. 9 i förflyttning och 11 i förflyttning. Ja, du lyckas släcka elden, men du tar en T6 i glödskala. Mm. 9 i förflyttning. Och jag fick en extra tärning för kontroll. Ja. Det blir så mycket som 10-15. 15, ja. Du har inga problem att ge dig ut från glödande kolet, så du börjar trampa ut den. Men du kommer inte så mycket längre än till den stackars kvinnan som ligger och kvider i kolen. Mm. Så du kommer inte fram till kristallen för någon annan. Ja. Nej. Corvus, du fortsätter retirera. Jajamensan, då är det dags för mystikfas. Yes, go. Go, gärna, go. Det kan bli jättekortare än vad jag tänker. I believe in you. Alla är så intresserade. Nej. 10, 15, 16. 16. Ramel flöjtel. Mm. Så
Det blir nästan som en tystnad över forum och plaza när ni hör här tonerna från flöjten eka mellan stenpelarna och stenläktarna. Och ni hör hur det verkar knarra under några av läktarna när stenarna spricker lite. Och det mullrar lite under några av läktarplatserna. Sen så blir allting tyst. Kvällen fylls av skrik och brandlågor. You try. Ja. Men du ser hur stora sprickor har liksom skapats på de läktarplatserna. Runt om de här faten där som på vissa ställen har små, små rötter eller skott tagit sig ut. Sprickor där. Folk får ännu mer panik nu och springer. Mamma, not only the fire, we're going to earthquake. Det är nu en ny runda och Merrick och Ty, ni befinner er båda på... Nej, du har hoppat av glödbädden, Merrick. Jajamensan, och släck dig själv. Ty, du befinner dig på glödbädden. Donovan befinner sig utanför glödbädden. Obeväpnad. Varför rätt, eller? Yes. Yes. Nej, men, jag har inte med, jag har i och för sig inte sagt det, så det kanske är först, men min egen harpun har jag inte använt. Vi låter dig ha den med om du vill använda den till någonting. I don't. Yes, du ser då hur de här marorna kastar sig mot kristallen som ligger på den här blågröna glödbädden. Och du ser stackars kvinnan som ligger framför tyr och kvider och verkar bränna sig på kolen. Okej, finns det någonting med vatten? Det finns någon vinkande med vatten? Du har på medellång avstånd så finns den här badtunnorna på läktarna. Mm. Där det också finns hinkar man kan fylla. Ja. Mm-hmm. Mitt mål var ju att försöka hindra de här malen på sig fram. Jag tror att de hinner nog springa dit innan jag hinner fylla på hinkar och prata vatten på dem. Kan jag springa också försöka nå den här tillsammans utan att kunna göra den här glödbädden? Du kan ju runda glödbädden så att du kommer närmare, men du måste ge dig ut om du ska nå kristallen. Måste du ge dig ut på kolen? Ja, det kommer det går jag pels. Ta mig. Nu börjar jag springer runt. Springer runt, jajamensan. Du får duga. Merrick, vill du göra något i avstånds eller flashlightspass? Jag funderar på... Jag vet inte. Nu, glöden är vanlig eld nu. Nej, fortfarande blå. Jag vet inte, jag tänker att jag kanske kan göra vind, alltså typ väldigt koncentrerad typ mini-tornado precis där den är så att ingen kan komma fram till den. Lite öppen. Ja, det är med, ja, du försöker blåsa bort marorna liksom. Ja, men liksom stoppa så att inte de kan komma fram till den. Mm. Då markerar du mystikfasen helt enkelt. Ja, precis. Men så, ingen avståndsfas, då är det närstidsfas. Tyr, du är ute på glödande kol. Yes, härligt. Tar en T6 i eldskada. Fyra. Jag kommer behöva jobba så mycket. För du har inte din tvåfrysning på dig. Nej. Nope. Ja, men minus grundrustningen då? Nu ska vi se, grundrustningen är 20. Grundvattning. Där, ah, sex. Ja, då så. Då märker du knappt av när du vandrar ut här. Du har kvinnan framför dig och du har marorna en kort bit framför dig som verkar kasta sig mot den här ställen. Så, crystal. Ja, slå förflyttning. Ja. Nio. Ja, och vill du hugga mot dem? Ja, jag testar det. Är det så? Då slår du en gruppanfallsattack förslagsvis. Slår din färdighet i yxa. Ja, precis. Tre. Nio. Nio. Du träffar en av dem. Nej. Du känner den bekanta våta lakan-känslan som när du slog en av de här skuggmarorna i skogen. Mm. Den ena då viker undan, den andra sträcker sig fram mot kristallen. Du kan få slå ett reaktionsslag för att se om du vill greppa den först. Ja, gärna. Fem.
Så varan når den här kristallen och sätter handen mot den och det blir till så här chockvåg och det blir ännu grönare flammor och ännu grönare glöd och det hoppar ut fler maror ur eldarna runt omkring er. Men den gör inte annat än att sätta handen mot kristallen. Den verkar inte kunna lyfta den eller någonting. Den har den här lilla skrinet där. Ja. Sen är det mystikfas för Merrick och Jenna. Kör Jenna först. Jag vill fan prova igen. Yes. En gång till. Det var inte så. Då, andra gången igen. Det hade varit. 22. 22. Återigen så klingar den här flöjten och det blir nästan tyst på från andra ljud för att den på något sätt tar över luftrummet. Och återigen hör man det här knarrandet och knakandet. Och plötsligt så faller två, eller går stenplattformarna som de här står på. Två av dem går sönder och två stycken av de här vattenfaten eller vattentunnorna fälter och spolar ner längs med den norra sidan av Plazas balkonger och rusar ner. Så att vi två bål kring glödbädden och de två sidoglödbäddarna där, de slocknar och blir till ånga som blöt vattenånga som de andra marorna i närheten verkar fly ifrån. Så marorna på den stora glödbädden och börjar backa undan från vattenångan. Hur många vattentorn är det? Det är, i närheten av dem så är det ju två på varje sida. Men det, man kan säga att det är en vattentunna var 50 meter ungefär. Mm. Hur mycket lyckades jag med vänt två? Var det bra? Ja, men du tänk dig att du liksom 50-60 meter av stentrapporna har börjat spricka så pass mycket så att den här plattformen som hon stod på gick sönder och välte till ner på tunneln. Så det blir ingen jordbävning, men stenen under sprack. Ja. Mörk! Står så jävla fast. Ära. Ja, dom. Dom. Vad vill du göra med vinden? Finns det även vattenånga att tillgå? Ja, det kan ju vara en kombination nu då. Så om jag tar den, ser att det bildas vattenånga, ser att de flyr, så tar jag så mycket vattenånga jag kan och kör liksom rakt över där vi är. Ett moln av vattenånga verkar svepas upp av vinden och jaga de här två marorna som försökte komma åt kristallen. Och när de liksom kommer i kontakt med den här ångan så ser ni hur deras blåa och gröna flammor börjar sakta pysa ut och slockna. Och den ena pysar ut så pass mycket så att den blir ett sånt här rökmoln som Jenna såg tidigare. Och den andra flyr upp för trapporna och kastar sig mot en man som sitter och skriker. Där den själv blir ett moln och försvinner in i mannen. Så nu är fritt fram för Tyr att komma åt kristallen. Det är dock varm ånga över här nu, fuktig, svårt att se. Fuktig dvärg, ledsen dvärg. ja, nej men... Okej. Okay. Försöker ta kristallen eller försöker förstöra kristallen? Du har ju förstört den. Nej, det har vi inte. Ja, men jag försöker ta tag i den. Yes, nu... Tar du ta tag i halsbandet eller i själva kristallen? Jag tar med min friska hand i halsbandet. Yes. Du får upp ett läderslöre som det hänger en kristall i dem. Eller vävt läderhalsband. Väldigt fint klipp redan. Yeah. Yes, så runt er nu är det vattenånga och ni verkar vara skyddade mot de här marorna runt omkring. Men ni hör fortfarande hur de jagar folk och folk som flyr Plaza. Bra, jag går fram, tar fram min låda, öppnar den. Tar ut en mus. Stoppar ner den i samma pouch som lådan var. Ber det lägga i diamanten och stänga. Och när det händer så börjar de eldar som fortfarande brinner sakta byta färg och det börjar bli ljusare runt omkring er. På Plaza. Och till slut så kommer det här skenet som var innan och eldarna brinner varmt, rött och gult igen. Förutom de som har blivit släckta.
Du är kommit upp för trapporna på plats, alltså du kan vända dig om nu och se allt det här hända. Jag har liksom känt jordskalv och bara... Ja, men precis, du har sprungit upp för de här trapporna som har liksom crumblat under dig. Jag vet inte, men alltså, allting verkar vara tillbaka till normalt. Vad fan är det här för folk? Du hör dock lite så här panikartade skrik borta vid ena sidan bågen då delar av brofästet har liksom spruckit lite så att folk är så här, backar undan från bågen och börjar springa mot den södra delen istället. Men det är adeln som skulle ha trillat i så kalla. Spindadeln. Jag rör mig tillbaka till gruppen. Yes. Ja. Det ligger fortfarande en stackars kvinna och skriker på glädet. Som jag fort klampar iväg mot och liksom bara kolla. Åh shit, vem, hur, vad händer? Hur mycket har du skrikt? Kan du rulla ut henne bort från glädet? Inte du är skrikt, hon är skrikt. Crispy. Yes, hon verkar vara medvetande men illa tilltygad. Hon svamlar lite. Jag plockar upp henne och börjar liksom... bära iväg mot Donovan står och viftar. Här är jag. Börjar vi bära henne mot Donovan då. Ja, men sen ni börjar ut henne. Ni ser lagom tills att Corvus kommer så ser ni hur tempelgardet eller katedralsgardet börjar med stora facklor och sina skinande svärd röra sig i folkmassorna och de verkar rycka tag i folk och förhöra dem. De verkar lysa folk i ögonen och sen så ser ni hur de lyser en av de här människorna med grå ögon över dem och så hugger de bara ner den personen hjärtlöst. Oj. Och när det händer så ser ni hur den svarta röken försvinner ut ur den här personen och de verkar slå undan den röken med sina facklor. Ja, men och ni ser, och ni ser hur fler från katedralsgardet kommer och tar facklor och tänder dem på det här stora bålet som de har. Och ovanför bålet på en stor plattform framför katedralen så ser ni hur ärkediakonen står och verkar mässa någonting till folkmassorna nedanför som är halvt panikslagna. Mm. Samtidigt som folk fortfarande springer runt på plaza i virvar och blir nu både jagade av några få maror som är kvar men också av katedralsgardet som verkar hugga alla som beter sig underligt. Och de börjar närma sig er. Så här vad som kommer hända nu. De kommer nyttja den här rädslan för att skaffa sig mer jävla makt. Det är precis vad den här kyrkan gör. Och så tittar jag runt på gruppen. De har fått inte dolt sina händer, va? Nej. Det rör oss härifrån. Men jag känner som min mantel och vi ringde runt i handen. Mm. Hoppas på att den inte är hel. Den är inte hel, men den har slocknat. Är det här tredje manteln du har sönder nu? Ja, då får ni kvar min urmantel. Ja, okej. Det var väldigt blodig. Den hade jag inte på mig under den. Den är väska. Däremot har jag en mus i... Jag tar ut musen, stoppar tillbaks lådan för hundra att kolla där i. Så har du en mus. Har du en mus? Den verkar jättearg, den där musen. Jättearg. Så jag stoppar ner den i... Jag har en, den biter dig. Ja. Jag har blivit svansen! Ja. De är starka. Jag vet, det är skitont. Jag tycker ni är den andra och stränger i alla fall. Yes. Jenna. Mm. Du kan inte låta bli att reagera på hur vulgär den här musen verkar vara. Musar brukar inte ha ett stort vokabulär. Eller möss brukar nej. Cue the jag klipper bort det. Nej, nope. Don't you dare. Don't you ever. Möss brukar inte ha så ett stort vokabulär. Men den här piper på ett så konstigt sätt så du kan inte låta bli att försöka lyssna på vad den säger. Och den verkar bara svära. Svordomar, mänskliga svordomar mot den här Merrick. Det är en väldigt underlig mus som han trollar fram ur sin magiska låda och sen stoppar ner i bältet. Ja. Okay. Ja, så i alla fall, vi brer oss därifrån. Innan vi gör det så kommer jag fråga dig om din mus. Hallå, jag har en hemma. I have female. Ja, men ni kan väl göra det. Men, vi jobbar. Vi borde röra oss. Om du ställer en fråga, så säger Mary. Vi tar det sen. Vi går nu. Vi måste skynda oss. Okej. Carlos, bra vägar härifrån. Dit.
Vi springer dit. Vi springer med en... Okej, okay, du börjar springa. All right. Jag vill försöka hjälpa dig egentligen, men ifall du börjar springa med kvinnan så blir det... Okej. Jajamensan. Som tur var så har ni fortfarande den här dimridån som kan dölja er flykt något när som ni rusar upp med de södra trapporna och snabbt försvinner in bland några nu övergivna marknadsstånd och in i en liten gränd mellan två världshus som är i de finare kvarteren i min plaza, och strax därefter så befinner ni er i de södra kanaldistrikten. Vi kan nu välja om ni vill försöka röra er dolt till tråget som är borta i Industria, eller om ni vill stanna ännu tidigare borta vid Tyrs hall. Hur ser kvinnan nu? Ser det ut som om hon faktiskt kan klara av? Hon är brännmärken, hon har en kastkniv i bröstkorgen. Hon har en dolk som sitter fast i bröstkorgen. Hennes haka blöder och sen har hon liksom tredje gradens brännskador på hela ryggen. Okej, kan jag typ... Hon hade väldigt lite kläder på sig. Hon hade så här silkeskläder som var typ så här silkesremmar. De har du sett. Vi sitter naturligtvis gratis. Ja. Men jag tänker vi går hem till Tyr. Vi behandlar henne så vi kan. Ja. Vi kollar över vad vi har. Vi har en till innan. Kanske inte just nu, men ni behöver förklara vilken fan det är och vad det här är. Tassel, kom med. Nyckel, halsband. Lyftprojekt. Yes. Vi kommer fram då till Tyrs lilla gård, säger jag nu. Mansion. Ni är vid syrenbuskarna vid entrén. Donovan låser upp porten och ni möts av ett litet jamande där som ni alla smyger in inne på skåden. Det verkar som att regn har hittat ut genom något fönster som rördes öppet. Okay. Och inte kan ta sig upp på taket igen och därför blir glad över att bli insläppt. Ni öppnar dörren till stora hallen och några råttor smiter snabbt ner mot källaren. Regn. Det ligger också typ tre döda råttor vid dörren. Mm. Så länge han har fått äta alltså. Mm. Ni stänger dörren bakom innan alla har kommit in och det blir väldigt lugnt och tyst runt omkring er och ni kan samla era tankar. Mm. Right, mot köket. Ja, precis. Börja med köket. Ska vi tillaga det? Det har vi gjort bra själv. Hon är redan på allt klar. Hoppas att jag dör allt som klarar det här. Stort bord, bra arbetsyta. Ja. Jag drar med Jenna. Och vi har ju en låda och det här proceduren har vi gjort förut. Mm. Så jag tänker att vi pratar scenen lite. Jag tänker att vi testar dig igen. Du bara får följa med vart du vill följa med. Jag måste veta vad det här är. Jag följer med er så. vi ställer oss, vi ska göra det. Har ni några ljuskällor inne hos dig? Har du tänt något? Eller, för det är ju ganska mörk eftermiddag nu och inte så många fönster i köket. Absolut, eld känns inte så jättebra dock. Nej, vi har väl, jag letar fram något ljus i och tänder i köket där jag är och ni andra får lösa ett steg. Mm. Så ni som är i köket kan i alla fall se vad som händer. Mm. Nej, men då är vi lite i hallen. Vi går ut i stora hallen där. Ja, det stora. Ja, det är inte något fönster. Det är väldigt mörkt, det är bara på sovrummet som har fest. Det går väl upp då? Har du en sån här malsal? Jo, men undervåningen är liksom... Det är jättebra. Ja, den är en solid grund. Liksom. Och den nuvarande och förra ägaren var berg. Okej då, du har inte såna här vackra vårdfönster i Masan? Nej. Det känns som en liten var i ett bergfest eller en grotta där man kommer in i den stora salen. Undervåningen är mer så här liksom... Alltså, en husgrund. Det har varit liksom förvaringslokal som har blivit liksom fancy. Och sen så övervåningen är liksom, där var allting det fina, trevliga. Där
De finare folken drog sig tillbaks efter att de hade interagerat med pöbel. Vilka vill du köra? Kör ni läkare? Ja, läkare. Jag tänkte, jag kastar okraskor först. Det har vi, och vi har den hindra oss av blödning och smärta. Ja. Tänker jag. Vi går på den först. 19. Det är så du vill sin det här vattnet. Ge henne lite och dricka eller hälla i hennes mun när hon verkar halvt medvetande. Och sen så bandar du även med en våt trasa över det här blödande såret och ser hur blödningen sakta stannar av och du kan ta ut kastkniven ur. Hon börjar andas lite lugnare efter behandlingen. Då jag vänder mig mot dig och bara, du har kallt, mycket kallt vatten så vattnet egentligen. Mm. Och sen du råkar inte ha en sån tur att du har någon mindre rutin. Nej. Väldigt bra mot en skada. Vi har ju smärtstillande. Ja, jag har smärtstillande också. Jag börjar med att ta fram en stor kittel och utnyttja pumpen i hallen, eller i hörnet av köket. Så egen pump. Yes. Så, vi bandar lite lätt och fortsätter jobba. Jag springer in i en av tjänarbostäderna och tar ett lakan och river sönder till trasor. Hon kommer i alla fall till medvetande och verkar kunna tala för och se sig omkring och verkar veta det, eller verkar förstå att hon är någon annanstans. Hon frågar, vart är jag? Himlen. Trycker du nattvärgen? Du är i säkerhet, först vi ska börja säga. Men du får vila lite nu. Vad hände? Väldigt mycket. Eller, vila lite nu. Vi ska berätta så mycket. Överensstäng dig inte. Okej. Okay. Hon lutar sig tillbaka och verkar nästan somna då. Jag inte inte resten av gruppen så kan vi alla ha hon som kommer med. Under tiden har ni letat upp på rummet och både Merrick och Jenna har liksom stålsatt sig själva för att är så redo för att leka titta ut med den här kristallen igen. Hela vägen så har jag så här, alltså vad är det som händer? Så började det bara smattra frågor om stenarna, marorna, allt. Jag försökte svara så gott jag kan kortfattat till de frågor som kommer upp. Till exempel, vi kan väl tala lite snabbt att stenen är en sten som har förbannelse av en kristall som har förbannelse i sig som gör de här marorna som är något slags styrelse. Du tycker det är en bra idé att samla på dem? Nej, vi samlar inte på dem. Vi bara förstör dem. Samla in dem? Och förstör dem. Ja. Ja. Tyvärr så är det den som kan förstöra stenen just nu inte här, så att vi bevarar den just nu. Okej. Någon mer fråga? Innan vi gör det du ska få se nu? Nej. Bra. Då tar jag fram lådan, ställer mig framför Jenna. Aha. Och sen så... Ja, men sen. Och du, Jenna, hör återigen den här rösterna från... som talar om det här skuggspråket. Mm. Och det här verkar vara väldigt maniskt för att säga bli en del av oss. Vi är många, vi är starka. Vi är här för att stanna. Det här verkar bara vara flera olika röster. Det verkar inte vara en stark röst. Här känns det som att de har så här... Tidigare var det en som så här försökte locka in. Nu verkar det som att de har kommit överens om bra argument, som vi ska försöka höra. Men när vi slogs mot dem, då hörde jag... De skrek liksom, och jagade. Det var lite rörigt. Jämfört med ett träd så var det lite larmande. Lite aggressivare också än ett träd. Ja. Eld är ju smått aggressivare. Vi kan också dra den här parallellen med träd igen då, så att du har hört en gång när du har pratat om träd. Ja. Eller så. Det vet jag. Där är jag med på banan. Nu vet du att hon inte bara var helt lappo, utan att hon faktiskt gjorde det. Men precis innan han stänger den igen, så
så hör du en röst som säger: "Ta med oss dit." Och sen stänger han den. Nej, men de sa väl typ samma sak som tidigare. Nej, nu var det en röst som dessutom tyckte att du skulle ha den. Vad menar du? Jag öppnar igen. Ja, vi på väg syns vi gör så. Händer något med jävla ljus? Ja. Det, dels nere i köket då så blir ljuset flammar till och blir plötsligt grönblått. Och stackars kvinnan som ligger där, hon bara: "Ta med här igen." Hon vaknar ett liv och hon blir vätskvämd liksom. Jag tar ena handen och släcker henne. Ja, släcker henne. Yes. När du öppnar så släcker, så lugnar hon sig. Så blir hon uppspelt igen där, som när han öppnar ännu en gång. Och du hör de här rösterna liksom så här: "Hej, där har du, vi ska finna henne. Snart, snart är vi där. Snart kommer vi öppna henne och leva. Ta oss. Ta oss till leva." Oh. Oh. De försöker öppna en leva mellan skuggriket och här. Mm. Det är inte bra. Det känns ju negativt. Skuggriket? Förutom världen vi lever i, våran här, så finns det ett annat. Några fina ord så här. Så förutom det här så finns det en annan värld som är en värld av skogor. I den världen lever skogvarelser. Dessa varelser kan inte ta sig in i vår värld utan hjälp. Det här är hjälp. Därför förstör vi dem. Och jag har alltid kunnat prata om skuggvärlden. Och det är dig jag har en deal med. Jag ska hjälpa er. Ja. Välkommen in i gruvet! Yes, jag är vän med demonen. Så... Nej! Vi borde... Vi stoppar den där, så går tillbaka till blodan i min pouch. Och... jag tar fram musen, ger den till Tjena och säger: "Försök att lugna den här." Och sen så går jag ner och försöker se hur det går då. Ska lägga till så här, förutom att jag pratar med skogor så kan jag också prata med djur. Och jag kan prata med växter. Försök hitta något jag inte kan prata med. Människor. Människor. Ja, det var det. Där har vi det. Yes. Så Beric räcker över en argsint mus. Jag tycker inte om smådjur. Du vill gärna. Både och kanske. Och vad den vill tar vi efter en kort paus. Yes. Och det är så svårt, för jag bara, det är en annan dimension, den existerar på sådana plan än våran verklighet. Som bara, fast det kan inte gärna säga, vi kan inte sådana. Tack för att du har lyssnat på detta avsnitt av Stories from the Fae. Missa inte den förhoppningsvis spännande uppföljningen i nästa avsnitt. Vi som skapar denna podd är Unibros Production. Vill du stödja vårt arbete och dessutom få tillgång till exklusivt material från våra andra projekt, så stöd oss jättegärna på våran Patreon. Där får du avsnitt direkt när de är färdigredigerade, samtidigt som du kan avnjuta våra andra projekt såsom eldshower, produktionsvloggen och vårt sagoberättande. Mixning och klippning i detta avsnitt är gjort av mig, Henrik Berg. Bakgrundsmusik är gjord av Tabletop Audio. Förmusiken är komponerad av Kevin MacLeod. Tack för att du har lyssnat.